här. Gordon upp mot Raimi som skjuter. Förstyrning i mål! Oj, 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 oj! Vänder bort Jonas Holös. Och det är kvitterat! Och det är styrning ifrån Garrett Roe på Jonas Julands avslut. Vaket där och Garrett Roe och ser den här. Roe igen, han får en ny chans. Roe spelar och Niklas Hallsson gör. Blomberg till Gordon, tillbaka till Blomberg. Där är Garrett Roe och det är mål! Det är reducerat till 2-1. Garrett Roe gör Linköpings första mål i matchen. Mer att jobba på för... Och det är mycket elegant riktskott! Jösses! Mål blir istället avslutet för ett mål från Garrett Roe. Vinner tillbaka pucken in framför mål och det är mål i 3-1. Det är aggressiv forechecking. Shani får tillbaka puck, släpper på Garrett Roe. Roe. Så det är Gordon som hugger på returen och den ligger lös för en stund. Och då kommer också 5-1. Så det är Garrett Roe som gör mål i comebacken. Pucken i offensiv zon. Garrett Roe. Shani på bortre! Shani vill in skottläge för Jan. Kommer och rätt in i mål! Kommer han mot Armalis. Oj, vad kyligt! Bra samarbete, Rakhshani och skott i mål! Och målskytten är Garrett Roe. Kroppen mot Oskarsund. Garrett Roe gick precis fram. Chad Billings och det är 2-1. Och det är styrning fram. Nej, det är Dahlström som står där. Det kan bli mer och det är bara Gustafsson som räddar första läget. Men inte i andra läget. Det är en jubel för 5-0. Linköping exploderar. Garrett Roe tar tillbaka. Elva Roe var det som hade tillägget. Där är Andrew Gordon. Slagkompis för en fraktion.